Snart är det Halloween. Men det är inte bara det som händer. Och det händer även att det är min födelsedag. Jag fyller nämligen år på hösten, så det är riktigt nice. Så jag fyller nämligen inte på Halloween, fast inte helt nära. Fast jag fyller ändå på hösten, så. Och då kan det se ut lite så här hemma hos mig. För man ligger ju där och låtsas och sover i typ en timme tills de kommer in. Man är så stressad och sen när man hör dem då bara måste man låtsas sova. Det är så konstigt, jag vet inte varför man gör det. Och sen bara hör man dem komma in. Och ja, det enda som händer då är att man vaknar och säger tack för paketen. Ja, nu vänder alla paketen. Väntar typ snart till. Händer samma grej 1000 gånger till. Hej då hörni, hoppas ni gillar animationen. Det var inte min bästa. Och föräldrar, glöm inte bort att prenumerera. För jag fyller faktiskt år på hösten.